Så, här har vi en förening mellan krom och syre och massalten krom är 68,5% och beräkna föreningens formel. Det jag gjorde innan jag startade inspelningen var att jag räknade också ut hur stor andel av massan som är syre. Det är 31,5 genom att ta 100 minus 68,5. Så jag antar då, det börjar jag alltid med när jag ska räkna såna här uppgifter. Och sedan så har jag att krom, det är en metall och syre, det är en icke-metall. Så det här kommer att vara en jonförening. Och eftersom att det här är en jonförening så kan jag nu beräkna den här föreningens formel. För föreningens former är ju det minsta möjliga sambandet mellan substansmängderna för den här jonföreningen. Hade det varit någon annan typ av förening så hade jag kunnat komma fram till någon empirisk formel, men inte kanske den exakta föreningens formel. Men här går det eftersom att det här är en jonförening. Men som sagt, jag antar, då ska jag ändra färgen på min penna. Jag antar att jag har 100 gram. Jag kan anta 1 gram, jag kan anta någonting helt annat. Men det är lämpligt att anta 100 gram. Därför att då kommer procentsatserna när jag tar 68,5% på 100 gram att bli just 68,5 gram. Och det här blir 31,5 gram. Så då blir massan krom som har kemisk beteckning Cr kommer att då bli 68,5 gram. Och massan för syre då. Och då säger jag det som O här. Och det kommer att vara 31,5%. Nej, gram. Inte procent. Gram. Så. Sedan tittar jag. Vad är molmassan för krom? Och så går jag till min formelsamling. Och så tittar jag på grundämne nummer 24. Det är 52,00. 52,00 gram per mol. Och molmassan för syre, det är lika med 15,999 gram per mol. Och när jag räknar såna här uppgifter så tar jag inte någon hänsyn till att syre sitter ihop 2,2, utan jag räknar bara för en enskild syratom här. Och då kan jag ta och räkna ut substansmängden av krom som jag har då. Substansmängden krom, det får jag genom att ta massan för krom genom molmassan för krom. Och massan för krom, det var 68,5 gram. Så delar jag det med 52,00. Sådär, så vi tar 68,5 delat med 52,00. Och det här blir 1,3173. 1,3173 mol. Sådär. Så delar jag av sidan här. Sedan tar jag och beräknar substansmängden för syre. Och det är ju att ta massan för syre genom molmassan för syre. Alltså 31,5 delat med 15,999. Då gör vi det. Då har vi 31,5 delat med 15,999. Och då får jag det till 1,9689 mol. Sådär. Och så nu ska jag titta på förhållandet här mellan de här två. Och när jag gör det så tittar jag på vilken av de här två har en substansmängd som är störst. Och det är ju den här. Så jag tittar på substansmängden. Oj, vi gör så här. Jag tittar på substansmängden syre till krom. Sådär. Lika med. Och det här förhållandet får jag om jag tar substansmängden syre genom substansmängden krom. 1,3173 delat med 1,968. Fel. Jag vänder på dem.
Substansmängden syre, det är den som är 1,9689. Och substansmängden krom är 1,3173. Sådär, så då får jag slå det. 1,9689 delat med 1,3173. Och nu har jag två stycken delat med tecken där. Det kommer inte att bli bra. Sådär, då får jag det till 1,49. 1,495. Det här är ungefär 1,5. Det kommer väldigt sällan att bli helt exakt, utan man får uppskatta det här då. Och om jag får det så vet jag att det här är ju detsamma som 3/2. Så förhållandet mellan syre och krom, det är att det är 3 stycken syre mot 2 stycken krom. Så det är ett 3:2 förhållande sådär. Så föreningens formel blir då börjar man med metallen Cr, krom. Så det blir Cr och det är 2 stycken sådana. Och så är det 3 stycken sådana. Så där har jag föreningens formel.